Sverigedemokraterna vill att alla ungdomar ska mönstra för medborgarplikt. Samtidigt ska också invandrare som fått medborgarskap vara skyldiga att genomföra en period av samhällsnyttig verksamhet. Det kan handla om att man kanske stöttar äldre människor på äldreboende genom att erbjuda social stimulans och samtal. Det kan handla om att man jobbar kanske med att tillgängliggöra fornminnen och sådana saker. Det kan handla om krisberedskapsuppgifter och andra typer av uppgifter då som där man inte konkurrerar ut eller konkurrerar med privata näringsliv eller annat. Modellen är oprövad. Den finns enligt Sverigedemokraterna ingen annanstans, men behövs, tycker de, för att skapa sammanhållning i ett splittrat samhälle och för att höja statusen på det svenska medborgarskapet. Och det handlar om att stärka medborgarskapskänslan, en slags integrationsåtgärd. Det blir också, precis som inom värnplikten, då, att olika typer av människor får samverka och arbeta tillsammans. Förhoppningsvis får man också värdefulla erfarenheter som man kan ha nytta av senare i livet. Ja, Helena är nu med oss från Norrköping. Helena, hur kontroversiellt är det här förslaget? Ja, jag skulle tro att utanför Sverigedemokraterna är det här nog ganska svårsmält. Men däremot inom partiet har jag hittills i alla fall inte sett några invändningar vare sig mot det här förslaget eller någonting annat i det här sammanhållningspolitiska programmet som ska debatteras senare idag. Där finns också tankegångar om att utrikesfödda inte bara måste lära sig språket och samhällskunskap för att få medborgarskap utan också lära sig de sociala koderna i Sverige. Så att Sverigedemokraterna ställer väldigt höga krav på anpassning för att nå den här sammanhållningen. Du, klockan 11 så håller ju partiledaren Åkesson tal. Vad kan man förvänta sig? Det kommer att handla väldigt mycket om vårdkrisen och där gör han ett utspel idag där han kräver en samverkanskommission med experter som ska hjälpa till att lösa krisen. Han bjuder också in övriga partiledare till överläggningar. Han vet att de inte kommer att tacka ja till den här inbjudan, men på det här sättet så försöker han rycka åt sig initiativet i en fråga som är väldigt viktig för väljarna. Okej, tack så mycket så länge, Helena från Norrköping alltså.